Erika heter jag, Erika Nordvall Falk. Jag är jokkmokkare, har bott här nästan hela mitt liv. Jag föddes i Kiruna 1954. Och som mycket ung blev jag förälskad i vantar. Så jag har spanat på vantar hela mitt liv och nu ska jag berätta om marknadsvantar. Som jokkmokkare, när jag pratar svenska, då säger jag marknadsvantar från barndomen. Och då vet många, i alla fall i min generation, vad jag menar. Marknadsvantar, det är något annat än arbetsvantar, det är något annat än vardagsvantar. Det är ett ganska tunt plagg och sällan väldigt varmt. Man har gärna ett par tunna, enkla vantar inunder dem. Men det man har gemensamt med arbetsvantarna i äldre tid är att man har en snodd. En snodd för att hålla ihop paret. När man tar av sig vantarna och hänger upp dem på tork. De kanske har blivit lite fuktiga ute, är det ju snö. Eller om inte annat så att de inte kommer isär från varann. Däremot det här, tofsen, det är ju unikt för finvantar. Och vill man kan man ju ha en liten pärla trädd på snodden. Jättevackra. De här vantarna är lulesamiska, de kommer från Gällivare skogssameby. Marknadsvantar på svenska, men på jokkmokksamiska är det vanligaste benämningen messofatsa. Och det står ju för kyrkvantar, vantar att bära i mässan. Marknaden är och var en väldigt stor kyrklig högtid. Och i kyrkan träffade man folk, man kanske till och med gifte sig på Jokkmokks marknad. Hur som helst ville man vara fin, man hade ofta nya skoband, ny mössa, nya vantar. Marknaden var ett tillfälle att inviga nya plagg, om man pratar om den samiska dräkten. Och jag ska visa ett par marknadsvantar i original. Elsa Pirtsis marknadsvantar. Elsa var född år 1900 och hörde till Kabla-gruppen. Hon var renskötare och bodde med sin man Anders och sin dotter Elli-Kari. Och den här bilden är tagen i Jokkmokk, där Elsa och Elli-Kari finns tillsammans med Elli-Jannes. Och håller de här vantarna i handen. Idag behöver man beskrivningar för att sticka sådana här vackra vantar. De är ju juveler. I äldre tid stickade man, jag tar det från huvudet, som Manda sa, Amanda Larsson Märak. Eller så tog man ett par gamla vantar och tittade på dem och hade dem som förlaga. Men idag behöver vi ha beskrivningar. Och det finns också en risk med beskrivningar. Det är att plötsligt börjar alla vantar se likadana ut. Så var det inte i äldre tid. Och ännu när jag växte upp och var barn på 60-talet och gick här på Jokkmokks marknad eller vid andra tillfällen. Varje vante var annorlunda, de var olika. Och jag ska visa en annan fantastisk marknadsvante. Per Piraks vante. Per Pirak var renskötare i samma by, samma område som Elsa Pirtsi. Och den här vanten, de här vantarna stickade hans mor åt honom när han var i 18-årsåldern. Per har använt dem hela livet på Jokkmokks marknad och bara då.
Hans son Per-Ingvar berättar att pappa Per hade de här i en särskild klädsäck i bodan, en timrad boda på gården. Och tog fram dem ihop med de andra vintermarknadskläderna. Tänk att den har använts varje vintermarknad i drygt 60 år skulle jag gissa. Så fin. Jag vill visa ett par andra fantastiskt vackra vantar som finns i original här på museet. Det är ett par vantar från Karesuando-området, från Idivuoma. Och det jag kan visa, det är en nyuppstickad rekonstruktion, en kopia. Det är Piltos vante från Idivuoma. Den finns i original här och den är skör och lite trasig. Men otroligt vacker. Och det är så fin. Det här är inte en vanlig tofs utan det är bollar som kräver mycket jobb att göra. Som inte alla behärskar och kan göra. Ingen vante var den andra lik. Utom ibland. Det fanns undantag. Och det är ju när man ville visa med vantarna att man hörde ihop. Det kanske var ett ungt par som just hade börjat följas och som ville markera det. Eller var det rent av till ett bröllop man stickade sig nya vantar. Och då försökte man göra vantarna så lika som möjligt varandra. Så det vet du att ser du ett ungt par eller kanske ett äldre par på marknaden med exakt likadana vantar. Du kan nog nästan tro att de hör ihop. Även om de inte går precis bredvid varandra. Bland de vackraste vantar jag någonsin har sett, det är de här som stickades av Inga Hotti 1946 till hennes och Johannes bröllop. Inga och Johannes Orpus bodde inom Jokkmokk trots att de var Karesuando-samer. De hör till de familjer som har blivit nedflyttade. Och de gifte sig den 3 i andra 46, alltså Jokkmokks marknad. Och på bilden så ser man ett foto av dem taget inomhus. Hos Westfeldts foto dagen efter bröllopet. Där har de inte vantarna på sig för det är ju inomhus. Men sen syns ju de här fantastiska vantarna också. De är stickade med 1,5 millimeters sticknålar. Och många stickar själva idag. Och ni som gör det, ni vet vad 1,5 millimeter innebär. Tunt, kamgarn, ullgarn. Det var inte bara kvinnor som stickade, även om det oftast var kvinnor. Jag vill visa en annan praktvante. Stickad av en man från Koskuskulle. Ja, den är lite smal, den har krympt lite så jag tar inte på mig den. Fantastiskt vacker. Det var inte tabu för män att sticka. När jag säger att jag arbetar med vantar så är det så att idag fungerar marknadsvantar fortfarande. Människor tycker om att sätta på sig ett smycke till marknaden. Och eftersom vi rör oss utomhus mycket, en normal marknad, då gäller det att det här smycket ska synas när man rör sig ute. Och då är vantar perfekt. Det är precis vad man kan ha. Så en vante är ett smycke. Om det tar emot med de här starka färgerna men du vill ha vackra vantar på marknaden. Gör som de gjorde förr. Sätt som du själv vill. Sätt de färger du vill ha och de som passar till dina kläder. Använd de gamla mönstren. Det här är en traditionell vante från Karesuando i de traditionella färgerna. Men någon kanske vill ha den här färgskalan idag. Man behåller mönstret. Men någon tycker kanske att de är lite mer lättburna eller passar vinterjackan idag. Så kan man också göra. Förnya.
För så är marknadsvantar levande. Ja, men här ligger mycket vantar från Jokkmokk. Det är ju Jokkmokks marknad. Det här är originalvantar förutom de som jag har gjort som en exakt kopia av gamla vantar. Det här är original från Turpon, Sirkas, Jokkokaska, Sirkas, Jokkokaska, södra Jokkmokk, Turpon igen. Här kommer några rekonstruktioner. Boken om vantar. Marknadsvantar. Original rekonstruktioner. Jokkmokk, Sirkas, så vackra originalvantar. Men där är nyuppstickade också Sirkas, allt det här. Här kommer vi söderut mot Arjeplog. 1926 stickades de vantarna till Bengt. Ja, Arjeplog. Och ännu lite, här är originalvantar allting. Här är ett par nyuppstickade kopior av vantar från Girjelokk. Det är Arvidsjaursområdet. Girjelokk. Och här har vi ju Dorotea och ännu sydligare vantar. Karesuandoområdet. Den här är rekonstruktioner, en kopia av en gammal vante. 1949, 24 december. Här vantarna gavs i gåva av en kvinna, Ellie, som stickade dem åt sin granne Elsa. Karesuando-tradition. Klassiska Karesuando-vantar, där har vi Divoma. Och här ligger nordliga vantar från det som idag kallas för Kirunaområdet. Men i samisk dräkt säger man ju Jukkasjärvi. Kiruna är ju bara 100 år gammalt, drygt. Jukkasjärvi, det står för området i flera 100 år. Så här är traditionella och klassiska vantar från det området. Några av dem. Och här går vi lite söderut. Här är det fortfarande Jukkasjärvi. En del är rekonstruktioner, andra är original. Här kommer vi ner Girjaspasti-vantarna och ner mot Gällivare. Och där går det över i Lulesamiskt område, alltså Jokkmokk. Ja, kärt barn har många namn. Marknadsvantar på svenska, Messofatsa på lulesamiska, Hervafatsa. Det finns många samiska benämningar. Och det jag har berättat för er nu, det är en liten del av allt som finns att säga och veta om de här underbara marknadsvantarna.